God morgon. Vi har duschat, fixat oss, klätt på oss. Jag har en jeans playsuit från H&M och en blus från någonting, vet inte. Och nu ska vi gå ner och käka frukost. Klockan är typ 7. Och sen ska vi åka tunnelbana. Okej, nu är jag tillbaka och vi har käkat frukost. Nu ska vi ut till stan och kolla, jag visade min outfit innan. Så jag har bara tagit med en vit tofs också, ett par mina dioglas solglasögon. Men i alla fall, det här märkte inte jag innan, jag märker det nu, att jag har en ficka här. Så här i så har vi liksom lagt kort, SL-kort typ, fast New York tunnelbanekort, hotellkort och pengar. För jag menar, här fickan var ju skitsmart, här är ju ingen som snor. Och det är ju inte så att om jag sätter mig så åker det inte ut här heller. Alltså den här fickan, oh my god, den här var fett bra. Så nu ska vi i alla fall mot Subway, så häng med. Vi har satt oss på en turistbuss och ska åka runt och se, upptäcka staden. Coffee cups and cigarettes laying around the room. I don't mind a little mess, just wanna stay with you and we'll do anything. We want today. Won't be scared of falling down no more. So take me away. Some other place. Don't wanna wait. Oh my Indian summer. Take me away. I ain't afraid. Calling your name. Oh my. Vi sitter i Chinatown och har precis beställt in lunch. Jag beställde nudlar med bara grönsaker och hon beställde någon hemmagjord soppa. Ja. Gått vidare in på Little Italy, den lilla Italien. Okej, vi har kommit hem. Bara laddat telefonen, chillat, jag har redigerat och sånt där. Nu har vi bytt om och ska till Little Italy. Och jag har på mig bruna paljettiga shorts, mina vita NDs, för att det är så skönt att gå i gympaskor. Vi ska gå en bit, men de är ändå relativt vita, så det är ändå ganska stiligt. Svart linne och en kofta, för det är lite kyligare nu på kvällen. Och så köpte vi en ryggsäck, för det är ganska smart att ha här för att folk rycker i saker. Så står det New York. Oh my Indian summer. We are green under the sun.